Hon var ogift och gravid i 7:e månaden. Sex utanför äktenskapet var fortfarande straffbart i Sverige, både enligt lagen och kyrkans regler. Kallad var också den man som hon pekat ut som barnets far. Arvid Bengtsson var skräddare och Malins arbetsgivare. Nå, är barnet ert? Jag har inte haft otukt med Malin. Oäkten är inte min. Han svor sig fri från faderskapet och slapp då både det ekonomiska och det sociala ansvaret för barnet. Malin fick ensam försörja barnet och bära skammen. Ett öde hon delade med många kvinnor under den här tiden. Agnes Lundmark hade ärvt en stor summa pengar och mark. Hon gjorde det stora misstaget att gifta sig. Hennes slarver till man, Maurits Lord, fick nu kontroll över hennes förmögenhet. Kortspel var en synd på den här tiden, men en synd som hennes man fastnat i. Lika mycket otur som Agnes hade i kärlek hade hennes man Maurits i kortspel. 3 år senare var alla hennes pengar bortspelade. Agnes fick finna sig ett liv i fattigdom.